Ursäkta, är det din bil? Nej. Okej då, grabbar! Men vad i helvete tar ni till? Jag har bara varit in och vänt. Det är stoppförbud här. Jag har hämtat ett par biljetter. Det kan ha tagit högst en minut. Jag gör bara mitt jobb. Det är stoppförbud här. Oss hedliga bilister ska ni på. Men få lite hyfs på ungdomen, det klarar ni inte. Det ska bli skönt att slippa det här jävla landet. Förbannade förmyndarmentalitet. Är det inte jobbigt när alla skäller på en sådär? Jo, jag gör ju bara mitt jobb. Det är inte jag som har skrivit lagarna. Nej. Tur att man ska ha semester snart så man kommer bort ifrån det här ett tag. Jaså, vad ska du åka då? Jag ska ner med Sandtrip till Nueva i Stockholm över jul. Ja, jag funderar också på det. Jaså, då kanske vi ses. Tycker jag att jag ska slå till? Att det är ett säkert köp? Visst. Högsta svenska standard. Och bra läge. Nueva Estacolma. En idiotsäker placering. Jag har ju funderat lite grann på en stuga i en sån här stugby. Med rimlade lån och allt det där. Inte med svarta pengar, Levander. Inte i Sverige. Just det. Hur ska vi göra med pengarna? Vi kör operation julklapp. Ja, men är det verkligen realistiskt? Bergsäkert. De skiter i charterturisterna. Ett julklappspaket? Ja, alla tullare har ju varit barn. Det är känslomässigt riktigt. Psykologi, Levander. Psykologi. Es una iglesia. Es es. Es una iglesia. Es una fe. Det är en kyrka. ¿Qué es esto? Hoppas vi inte får användning för det. Es un reloj. Ja, hoppas jag med. ¿Qué es esto? Es un sello. ¿Qué es esto? Är han gift, Gösta? Es una cerveza. ¿Qué es? Fast hon får inte följa med. Es un typiskt. ¿Qué es esto? Men var ska bli kul att komma ner. Mm. Det måste vara skönt för dig med. Efter skilsmässan och så. Ja, så du slipper sitta ensam över jul. Nej, måste du vända på skivan. Oj, tusan grejan satte sig i knäna. Tror du vi träffar några 10-poängare? Lägg av. Jag är trött på Kara nu. Ja, ja, ja. Du har ju bara haft lite otur. Var väl tur att du blev av med den där Sture? Var väl ingen större fel på Sture? Nej, men sitter du och försvarar honom nu? Herregud, bara namnet. Sture. Kunde han prata om något annat än fotboll och bruna bönor? Va? Måste du vara så där kategorisk jämt? 10. 20. 30. 40. 50 000. Vad säger du, Levander? Ser det här oskyldigt ut? Ja, det gör väl det. Nu gäller det bara att ordna någon som kan ta ner det här. Ska inte du göra det? Nej, nej, den risken kan jag inte ta. Men du sa ju att det var idiotsäkert. Det är idiotsäkert. Gruva mig för flygresan. Nej, men det fixar sig. En stor virre och Sivan Åman i form. Ja, fast i värsta fall får jag väl ta en Valium. Jag läste om en flygrädslig klinik. Va? Man går ett slags terapi. Jag tror du har snackat klart med psykologerna. Nej, men förlåt, lilla stumpan. Måste du jobba där nere? Nej, ja. Gösta ska köpa en bungalows eller vad det heter åt någon kund. Så frågan om jag ville följa med. Är ni... Jag menar, har ni någonting? Nej, men är du inte klok? Ja, det är klart att han kollar den ibland. Det är klart.
Och vet vad jag brukar göra då? Köra med lite tajta kjolar och urringat. Då får du ta och fylla i det här kortet med ditt personnummer och så kan du sätta dig där ner och vänta. Jaha. Ja, du vet, alla människor är rädda. Rädslan ingår normalt i vårt försvarssystem. Vi försätts i ett stress- och försvarstillstånd och då gäller det att man kan slappna av ordentligt. Så därför ska jag be dig göra precis som jag säger. Sträck ut armarna rakt ut åt sidorna. Så ja, och så slappna av. Slut ögonen. Nu känner du hur avslappnad du är i armarna. Ja. Sen tar du ett djupt andetag. Och så säger du efter mig. Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Och varje gång du känner tendensen till den här flygrädslan så gör du den här övningen. Jaha, det var det. Du ska åka ner på lördag, var det inte så? Ja. Just det. Jag undrar om jag skulle kunna få besvära dig om en stor tjänst. Det är så att jag har en släkting på Kanarieöarna som bor där för sin epicondylis humeri. Och jag skulle vilja skicka en julhälsning till henne. Det här paketet nämligen. Ja. Så nu undrar jag ifall du skulle kunna ta det med dig och lämna in det på Viking Bar i Nueva Estocolmo. Viking Bar i Nueva Estocolmo. Precis, ja. Det var hemskt positivt. Ja, då är det bara att betala i kassan. Och så lycka till med flygningen. Flygningen. Jag kan flyga. Inte rädd. Precis, ja. Det kommer att gå bra. Lycka till. Paketet! Ja, visst. Ja. Viking Bar. Viking Bar. Ja. Ja. Hejsan. Hej. Nästa! Ja, då kan du ta det här kortet, fylla i ditt personnummer och sitta ner och vänta. Tack. Ja, tack. Men hejsan. Hej. Jaså. Ja, du tycker också det är obehagligt att flyga. Ja, jag var här och vaccinerade mig så tänkte jag att jag kunde lika gärna ta lite sån här FR-terapi samtidigt. Ska du inte gå på bantningen också? Nej, nej. Hej då. Hej. Du glömde ditt paket. Skulle du kunna ta och skriva ut det och ringa upp doktor Levander sen, va? Mm. Vill du ha en kopp fika? Ja, det var precis det jag satt och tänkte på. Jo, vi hade tänkt åka på bröllopsresa till Kanarieöarna. Vad kostar det? Det beror på var ni bor. Ja, vi bor i Mjölby. Ska vi se här. Här är tillägget för högsäsong. Och det där är avbeställningsskydd. Och det här är en reseförsäkring och den bör du absolut ha. Och det här är tillägget för bränsle för höjda oljekostnader. Det var en väldigt massa tillägg. Ja, men då kan du skaffa Sandtrips trapptullkonto och betala av på 3 gånger. Och sen får du den här solhatten och den här beachbaggen gratis. Och du kan också köpa den här trevliga Sandtrip-tröjan för bara 15 kronor. Jaha. Vad är det här? Det där är Sandtrips nässkydd. Det får du också gratis. Så? Ja, just det. Då får jag önska dig en god jul och en trevlig resa. Tack. Hallå, du glömde paketet. Ja, han är leptosom, indolent, flyende haka. Ja, men hur ser han ut? Ja, han är mörk i 40-årsåldern. Glasögon, mustasch. Jag sa att paketet skulle ner till min släkting som bor på Kanarieöarna för sin epicondylitis humeri. Jaha, och vad betyder detta nu då? Tennisarm. Vad heter han för något? Vem då? Johan med mustasch, glasögon, 40-årsåldern. Stig Helmer Olsson,
40070303356. Bort Åsmunds, för klockan är 8:30 och det är dags för morgonpasset med Kjell Grane. God morgon. Visst ska det bli skönt att få röra på sig lite. Vrida igång vardagen. Onsdagen den 19 december. Isak har namnsdag idag. Så här inför julen. Var försiktig med den där feta och förrädiska julmaten. Vi ska väl ta lite grann utav den nu. Va? Kom igen nu så joggar vi igång då. Så sakta ja. Smyger igång. Fjädra lite grann. Smygande, fjädrande. Joggar igång. Joggar igång. Smidigt och lätt. Böj och sträck på armarna. Fingrarna. Försök att göra det rytmiskt och fint. Elastiska fötter. Fjädrande. Jag vet inte. Du, titta! En pizzareser. Va? Man brukar kalla dem så på jobbet. Jasså. Hur gick det? Nej, det blev inget. Jag är inte på din bil heller. Sköt om det nu. Och ta det lugnt, tänk på hjärtat. Ja, du har väl medicin med dig? Ja, ja, de finns. Jag har gjort ett litet paket här. Det är lite julmat och så en liten julklapp. Vadå, älskar jag mig? Jag kan inte... Och så glöm nu inte att jag är hos mamma, så du skickar korten dit. Ja, det är klart att jag inte glömmer, men jag måste gå och checka in nu. Sköt om det nu, god jul. Ja, mm. Ja, och Chérie, Chérie. Måste säga, adjö till husse. Oh, god jul, Jose. Oh, så lämnar oss och åker från oss. God jul, Jose. Avgång med SAS till Köpenhamn. Linje SK403 till Köpenhamn. Utgång nummer 8. Scandinavian Airlines departure to Copenhagen. Flight SK403 to Copenhagen. Boarding now at gate number 8. Abflug mit SAS nach Copenhagen. Flug SK403 nach Kopenhagen, avgång nummer 8. Ja, god morgon, välkommen. Jag vill svara om namnet. Gramsrud. Grams. Ole. Tack. Rökare, Nicke, rökare. No smokers. Ja. Hammargat, fanns det där? Ja, den är. Den var lite väl stor den där. Ja, men dyr. Gösta! Hej! Hej, hej. Ja, det här är Maj-Britt, min syster, du vet, som jag berättade om. Ja, hej, hej. Hej. Men har inte vi setts förut någonstans? Jo, oh, det stämmer det. Men vadå någonstans? Gick det bra att lösa ut bilen på Essingen sen då? Du, var namnet? Fru Storch. Fru Storch. Rökare lite, rökare. Inte rökare. En sträng. Varsågod. Tjena, Robban. Tjena. Tjena, Berra. Tjena. Hur är det? Ja, vad fan, man var ju nykter i morse, men nu började det ordna upp sig, vet du. Det var julfest i år, vet du. Syns det mycket? Åh, fy fan. Men har du ingen bagage med dig? Ja, fan, jag har det här ju. Är det allt du har? Jag reser lätt. God morgon, god morgon. Du har namn. Stig Helmer Olsson. Stig Helmer Olsson. Välkommen. Handbagage, hej, vill du vara vänlig och peka ut din väska? Det är där också. Vad ska de göra? Nej, det är rutinkontroller. Narkotika, vapen, bomber. Bomber? Mm. Vad har du i paketet? Det är en julklapp. Jaha, då får du blunda när jag öppnar det då. Ja, det är inte till mig.
Vi måste öppna det här paketet. Visst, visst. Fin hund. Pass, badsalt, tandborste, tandkräm, bok. Är det allt? Ja. Vad har du i väskan? Det är lite film. Vill ni vara vänliga och ta av er skon? Kolla terroristen. Personligt meddelande. Herr Stork ombeddes kontakta informationen i avgångshallen. Han måste vara bror med Lennart Svahn nu. Åh, oh, Karin Falk. Och Magnus Uggla. Tjena, Sulan. Tjena. Tjena, Berra. Läget. För fan, vad du då? Jo, det är fint, fint. Fan, har du köpt vin? Vin? Det är 80% i rom. Du vet väl att det här 50% chanser för att överleva flygolyckan. Nej, det visste jag inte. Vet du, det är faktiskt det är farligare, vet du, att köra bil än att fly. Jaså. Ja. Det regner alltså mellan 2, kan du se, 2 och 5 miljoner flytimer per crash. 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 Här ligger PP's bodega. PP's bodega. Ja, det står på skylten. Ja. Ja, ja. Så det... häller de upp då och allting är klart. Plomberat och klart. Du ska ha 1000 tack för tipset. Ja, ja, ja. Det är jätteschysst. Vi ses. Ja, vi gör det. Lycka till. Hej då. Hej. Ovan, kolla. Mm. Sulan har varit på ett ställe, vet du, Peppes Bodega. De häller upp, vet du, 80% rom på vinflaska, vet du. Vad heter det? Peppes Bodega. Glöm aldrig det, du. Läste du om att det var en sån jumbo-pilot som gjorde looping? Ja. Looping? Ja. Med en jumbo? Ja. 2 gånger. Det går väl inte? Jo. Kan du se till mitt handbagage ett tag? Jag måste... Ja, visst. Kan flyga, jag är inte rädd. Jag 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 får med yoga, lite avslappningsövningar, sådär. Isometrisk träning. Jaha. Själv tar jag med ett jam. Ska du ha? Nej, tack. Jag tål inte stark sprit. Tack. Nej, vem fan gör det? Nej, men hejsan. Hej. Alltså, vi kom på samma resa. Ja, det verkar så. Hej. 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 Vad kul. Såg du vad han stötte på det? Vem? Han där ute. Ja, som såg ut som en giraff. Är det någonting mellan er? Sluta nu. Stopp, stopp. Då har vi mer än de 4 pena. Pass, besetas, p-piller och piletter. Jag har piral. Pass, besetas, piral och piletter. Och bryt. På min.
för ljud? Det är landningshjulen som går upp. Vet. Det är hydraulik då, vet du. Tar upp sån och så kommer de där lämmen upp sån vupp. Jag tror inte för du ska stoppa. Du får fart ut. Så går den. Titta, solen! Pizzaresan då? Han kan väl få 5 poäng? 6 tycker jag. Med bilen. Nej, 5 räcker. Giraffen då? 4 poäng tycker jag. Va? Ska han ha mindre än pizzaresa? Men gud, han är ju så bortkommen. Ja, det blir minuspoäng, vet du väl. Men du, såg du den där snubben med pattspelaren? Sådär, varsågod. Tack. Bra för magen. Visst. Vilket gäng man hamnat i. De är säkert trevliga. Ja, bara de inte ingenjörer. Är det ett märke du har det? Det är Hammarby. Känner du till Hammarby? Nej. Enaste svenska byn jag känner till det är Stockholm och Göteborg. Malmö. Det här är ingen by, det är ett fotbollslag. Ja. Tack. Varsågod. Åh, det ska bli skönt att komma bort. Jag ska inte bort, jag ska hem. Alltså, du bor på Kanarieöarna? Ja, visst. Jaha. Du ska hem och fira julen då? Jo, jag ska hem och hälsa på familjen. Var ska du bo någonstans? På Nueva Estocolmo. På Nueva Estocolmo? Då får du inte se mycket av Kanarierna faktiskt. Inte? Nej. Jag skulle bjuda dig på en ställe när ingen turister kommer dit. Vi kunde gå på kvällen och äta en äkta spansk mat på en restaurang. Ja. Det låter ju trevligt. Herr Stork ombeddes kontakta kabinpersonalen. Ja, en trevlig pizzaresa. Han heter José. Och han jobbar inte på pizzeria. Datatekniker. Ja, ja. När ska ni träffas? Va? Tror jag bestämmer träff med första bästa kille. Mm, det tror jag. Ja, okej då. Baren på hotellet 7 på onsdag. Äkta spansk restaurang. Grattis. Min dröm det är att fly med Concorde från Paris till Rio. 2300 km i timmen. Det är flygning. Det är 3 gånger så fort som en gevärkul. Så är det Riva, vet du. Stränderna där, tjejerna, samba. Fint alltså. Kanarieöarna är väl inte så dumt heller? Nej, det får duga. Tjena. Hej. Du, vilken tid måste man lämna rummet? 12:00. Och sen ställer du väskan utanför receptionen. Okej, tack så mycket. Tjena, hej bara. Jaha, för då får du ta transman då. Va fan, jag hade ju natturen i natt. Gabbe kan väl hämta på axel. Gabbe, du får åka ut och ta transman på A3. Nej, jag har haft 2 glisfester den här veckan. Du, igår eftermiddag så skulle jag hjälpt Annika med mig med pool games och med pingisen. Tjata inte, jag måste ju få kvatta någon. Men bråka inte nu, jag kan ta transfern själv. Hej. Hej. Får jag ställa en liten fråga? Ja, du är välkommen. När ska vi lämna rummen? Rummen lämnas 12:00 och väskorna ställs utanför receptionen. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Gäspa inte i gästers närvaro, va? Försök sova ut någon gång kanske. Och så rök inte här inne.
Och försök följa schemat. Ja, pappa. Och när ska vi lämna rummen? Mina damer och herrar, det är kapten som talar. Vi flyger just nu ut över Atlanten från portugisiska kusten. Och vi verkar landa på Gran Canaria om 1 timme och 35 minuter. Vädret på Las Palmas är bra. Solis, 22 grader varmt. Sen kan jag också meddela att Ingmar Stenmark ligger trea efter första åket i Madonna di Campiglio. Jag ber att jag ska ha det. Ratta-ratta-da! Fröken Lilla, kallar ni det här varm middag? Det är vad som serveras ombord idag, ja. Ja, när jag flyger reguljärt ser det inte ut så här. Ja, jag har inte fått resan gratis. Jag betalar 3 000 för den. Eller hur? 3 000? Vad är det värsta? Jag betalar bara 995 för min. Det var så här sista minuten resa. Ja, det fattades bara det. Du, om man vill ha lite mera juice... Eller trycker du där upp? Nej. Jo. Där? Ja. Nej. Just. Nej, nej, nej. Nej. Sånt här. Så kommer flyvart in. Juice. Whisky. Ursäkta mig lite grann här. Så tack ska du ha. Du förstår att det är för du att dricka med har sprit. Och tar du inte lite lugnt med spriten så kan det bli problem att komma in i Spanien. Du får åka att det bara rakt tillbaka det kallas Sverige. Det vill ni väl inte, hoppas jag. Åh, vackert lilla gumman. Vi har varit ute och flugit förhör. Ja. Är den bra den där? Ja, det är sån kvarts, vet du, digital. Här är level här, input. FM, tape run. Mycket, så mycket grejer. Ja visst. Ska vi försöka? Ja. Sån och så. Hör du? Va? Samba? Samba? Ja. Fin musik. Ja, shh. Krasher, kastar de tomater på piloten då? Nej, skärpning nu bara. Annars får vi några jävla problem här. Invalido. Gracias. Man ska behöva stå här. Ta det lugnt, Gösta. Ja, jag går och hyr en bil i alla fall. Följer ni med? Nej. Herregud, vi har ju så mycket bagage. Du har ju golfklubben och sånt. Nej, vi tar bussen. Eller hur, Majsan? Ja, det är klart. Jaja.
Vi ses på delen som vi sa. Josito! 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 Det är mamma och pappa. Vi ses. Vi ses. Hälsa familjen. Och hönsen. Josito! Hej! Vem är Cesar? Esa chica venía conmigo en el avión al lado mío. Ah, Josito, mi niño, nada de suecas, ¿eh? Mamá, yo hago lo que yo quiera, mamá. ¿Y esto qué? Yo le he mandado dinero para comprar un coche nuevo. Hay cosas más importantes que cambiar de coche. Ese dinero es para la boda de tu hermana. Esa no se casará nunca. Y además, tú le asustas a sus admiradores. Ah, calla, va. Hola, papá, ¿cómo estás? Hej på dig. Är du samtrivsgäst? Ja. Jaha, är det några problem? Ja, min väska har inte kommit. Nej. Är du säker på det? Ja. Ja, det är nog bäst att vi anmäler det då, så. Ja. La maleta de este señor no aparece. Un momento. Ja, du kanske kan vänta här. Jag är tvungen att gå ut och titta till de andra gästerna. Ja, okej. Okay. Hej då. Sandtrips buss nummer 17 står där borta. Varsågod, följ med mig här. Las Palmas. Las Palmas, very good football. Primera división. Sí. Hammarby, very good football too. Hammarby. Bayern. Hammarby, Bayern. ¿Qué maleta es? Majsan, en 9-poängare. Hallå, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Hörs det? Hörs det där bak? Ja. Gick resan bra? Ja. Ja, jag får hälsa er hjärtligt välkomna hit till Nueva Estocolmo och Sundtrip. Klockan är 3 spansk tid. Alltså 1 timme tidigare än svensk tid. Vi kommer att servera en liten välkomstdrink på hotell Sundtrip. Och ni som bor på Flamenco, ni kommer att bli hämtade med en buss klockan 18.00, spansk tid alltså. Ni bör inte dricka vattnet. Och grisfesten är på torsdag och kostar 800 pesetas. Några frågor? Finns det svensk kaffe på hotellet? Ja, det finns svensk kaffe på hotellet, ja. Norsk då? Ja, det finns det. Hur känns det? Nej, jag har lite anlag för åksjuka. Det är någonting med inröra, tror jag. En balansgrej. Men du, jag har åksjuketabletter om du vill ha. Har du det? Mm. Jättefint. Varsågod. Tack. Du kanske vill ha en ergotal av mig istället. Vad är det för något? Mot allergi, men du kanske inte... Nej, gudskelov. Tack i alla fall. Thank you.
Hola. Hola. Problemer? Problemer? Falta una habitación. Ja, det har dessvärre uppstått ett litet problem på grund av överbokning. Jag undrar om Olsson, Stig-Helmer? Det är du. Och Dramsrud, Ole? Ja. Kan ni dela rum? Ja, okej. Kallar ni det här för havsutsikt? Moment då. Havsutsikt. Hit. Sätt ner. Här. Och så lite längre in mot väggen. Så. Ja. Och så slår du dit och slår du dit ditt vänster mot mig. Så bra. Så. Så, där. Fint. Okej. Ja. Kom och hör något fint ut. Hör. Ja, det är fint. Snabba. Fint. Vad är det för klocka du har? Det är ett digital analog. Spans, norsk, svensk tid. Kronometer. Och så klocka. Och så här har jag sån tidregner med vecking. Mora, där. Samba, och så. Fin. Pen. Så skriver under vannet. Poolpen. Under vattnet. Swiss Army Knife. Opptrekker. Forstørrelsesglass med skrutrekker. Saks uten skrutrekker. Praktisk. Uunnværlig. Kamera. Skjerpe. Smil. Kamera 2, japansk, lite, motor. Hvitt. Tillinse. Normal. Har du med deg kamera? Ja. Gammel. Fast i blick. Vad vill du ha? Lite sherry. Sherry? Det är väl inte på någon jäkla vernissage heller? Nej, en stor virre är vad vi behöver. Ja, så du vågar stöta på giraffen. Lägg av. Oh. Gösta ville att vi skulle ta en drink på hans rum. Jag sa att vi måste packa upp först. Åh gud, vad skönt att slippa Sverige. Här nere parkerar de visst hur som helst. Men Majsan, spänn av nu. Du är ju ledig. Jag kan inte fatta det. Nu börjar rusningen hemma. Sluta tänk på regn och snö. Sola, bada och ha kul med Sundtripp över jul. Hejsan allihopa och hjärtligt välkomna hit till Gran Canaria. Vi befinner oss i höjd med Egypten och 500 mil hemifrån.
som VL. Har alla fått sangria förresten? Ja. Ja, fint. Jag heter Lasse och jag är platschef och har hand om Suntrips friskotek. Friskoteket som börjar 9:30 varje morgon med lite gymnastik och kul i poolen. Nu tycker jag alla sträcker upp höger hand i luften och lägger vänster hand på hjärtat. Så ja. Och så säger ni efter mig. Jag lovar att bli en sundare och friskare människa under semestern. Allihopa då. Jag lovar att bli en sundare och friskare människa under semestern. Bra. Det håller vi tummarna på. Gud vad han är söt, Majsan. Lasse sköter kroppen din, gör så att din form är fin. Tjocka simma och må bra med ett sunt tripp varje dag. Ja, jag ska be att få presentera mina två medhjälpare här på scenen. Det är Affe på dragspel. Stor applåd! Och Gabbe på kongas. Gabbe som är det stora tunga kortet när det gäller natturerna. Då kan vi sjunga på det här viset. Okay. Om du vill ha nattklubbsväng, häng då med i Gabbes gäng. Gå på disco, rulla hatt med Suntrip varje natt. Ja, så vill jag påminna om julfesten som kommer att bli på julafton. Med svensk julmat och svenska jullekar. Det är att sitta här, december. Ja, det är alla tiders. Det är som i Rio. Har du varit i Rio? Nej, jag har inte varit där. Jag ska resa lite alltså. Det har jag bestämt. Jag undrar om det finns någon familjen Stork bland gästerna. Vi heter faktiskt Storch och inte Stork. Jaså, Storch. Ja, förlåt. Till brudparet från Rutan och Nisse. Heja på och tappa inte orken. För om 9 månader kommer storken. Storch. En applåd. Jag tycker vi skålar för brudparet. Och jag tycker att brudgummen själv kan komma upp och öppna korken. Gorsen! Var bor du alltid från, Olsson? Ett fyrfall lever för brudparet! Hipp hipp! Hurra! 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 Oh, ja! Sidasta utat till Icelander flyr FN och flyttar till Akureyri. Du kan inte gå sån här nere, vet du, med den där det buksa där och slipset. Ta på dig den här. Shorts. Den är fin till dig. Ja, gosigt, tack. Kan du låna här nere? Tror du? Ja. Det var julmat. Vadå? I julklappen. Oh, ja. Du, inte tänk mer på det där nu. Du och jag, vi fixar en ny sån julklapp. Och så är den saken ut av världen. Undrar vad dalahäst heter på spanska. Ja. Caballo folkloristico Benduro. Det är lite stora de här, va? Nej, vad se. Topp. Så tar du den där över. Skjorta här. Här kommer. Är den inte lite skrikig? Nej, skrikig. Du ska ha starka farver, vet du som är mörk. Levander. Hallå? Levander? Tjena, anger du det? Hur gick det med julklappen? Kom den fram ordentligt? Ja, det gick fint i tullen, men den är inte lämnad än. Vad sa du? Gick det bra i tullen? Ja, det gick fint i tullen nu, ja.
hemma i Sverige då? Vädret? Det är typiskt decemberväder. 22 grader varmt och soligt naturligtvis. Vad trodde du? Samma som här då. Du, jag hör om du. Hasta la vista. Tänk att det kan vara så här varmt i december. Du, vi måste köpa blommor. Varför det? Jo, om det kommer upp någon på rummet så verkar det uppvaktade. Och så måste vi smörja in oss med brun utan sol om vi ska vara med och jumpa imorgon. Du är inte klok. Såg du vilka stora brallor giraffen hade? Oh, vad heter han? Du kommer inte att tro mig. Säg. Stig Helmer. Ja, då. Stig Helmer. Ja. Han bor visst upp med den där norrmannen. Det de har, det har de i Las Palmas. Mm. Gösta bjöd oss på middag kväll, men jag sa att jag hade ont i huvudet. Ja, dricker du mer whisky så kommer du att få det i alla fall. Jag som aldrig dricker whisky hemma. Man kan få tag på en dala häst här nere. Du, inte tänk mer på det där nå. Det fixar vi, vet du. Så här, badbukser. Tack. Vad är det där? Du, det är till att ha pengar in när man svämmer. Så. Då blir vi till poolen, eller? Det var inte poolen, tror jag. Mina ögon tål inte klort. De är alldeles röda. Kan vi inte gå till playan istället? Playan? Det är farligt, vet du. Där dör det mellan 2 och 3 människor varje dag, visste du det? På grund av underströmmar, solstick och hajer. Här. Vad är det här? På klor. Klor! Och så tar vi och plockar kulor med vänster. Så där ja. Och så tar vi höger, plocka kulor. Så ja, fint, bra. Plocka kulor. Plocka med höger, plocka med vänster. Så ja, bra. Och så tar vi och plockar kulor. Kolla ståken. Att de bara orkar, våra storkar. Fan. Herr Ober! Fan, de har inte öppnat den. Klockan är snart 10 ju. Ja, men då ska vi inte käka frukost först då. Ja, vi hör ju. Bacon och äggelkall. Rattarattara! 2 på en gång sträck sådär, ja! Och så tillbaks igen. Ja, det var allt för idag. Tack ska ni ha allihopa då. Tack. Hoppas jag inte körde för hårt med nu, va? Nej. Ja, ja. Och så ses vi igen imorgon då, allihopa. Ja. Okej, tack ska ni ha. Hej på er. Hej. Kolla va. Det ska tydligen vara lammkött. Hej på dig. Hej. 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 Gösta. Hej. Hej. Ska du inte sola? Nej, jag har lite affärer jag måste ordna upp.
Men vad säger du om en liten middag imorgonkväll? Tyvärr, du är upptagen. Får man lov att fråga med vem? Den där trevliga spanjoren på planet. Ja du, vi ska gå till en äkta spansk restaurang. Äkta spansk restaurang? Du jobbar för Suntrip, va? Hej, ja visst. Ja, det var fint. Ska du ta och kila upp på rum 113 och hämta mina ruckar? Ja, det ingår faktiskt inte i mina åtaganden, hör du. Jaså, det ingår inte. Kallar ni det här för service? Du, jag ska ta och tala med platschefen. Ja, det är jag det. Vet du om att jag känner ägaren för Suntrip? Jaha. Hälsa från mig då. Hej på det. Du, det är sista gången jag åker med Suntrip. Gösta, ja, ja. Hjärtat. Ska vi ta Peppers bodega idag eller ska vi se Ola? Fan, vi kan ta det lite lugnt. Vi har ju semester. Ja. Yeah. Tjena. Då brukar jag säga att jag går på gatan. Vad pysslar du med då? Jag jobbar på ett elektriskt lager. Om du köper en brödrost som ligger en lapp i, står kontrollera G17, ser jag. Fast det är bara tillfälligt. Egentligen så tänkte jag bli ingenjör. Jag går och läser till ingenjör på kvällarna. Ja. Gillar du fotboll också? Ja, hur visste du det? Gissning bara. Du, vill du smörja in mig på ryggen, är du snäll? Ja, visst kan jag göra det. Ta inte för mycket, är du snäll, för då kan det börja koka. Nej då. Vad gör du? Andar por ahí con esas suecas, habiendo tantas buenas muchachas españolas. Juanita, la vecina, sin ir más lejos. Pero mamá, no seas pesada, si yo no me voy a casar con ninguna sueca. Yo solo la voy a invitar a cenar. Ya, ya, ya. Mira a tu hermana, ¿eh? Trabaja, mantiene a sus padres. Es un modelo de hija. De ella tenías que aprender. Y no por ahí, y por ahí haciendo el ganso con esas suecas. Por no llamarlas otra cosa. Tror du Gösta blev sur när jag inte ville följa med honom på middag? Han verkar inte glad precis. Han ska inte tro att han äger mig bara för att han har bjudit mig på resan. Vad sa giraffen förresten? Inget speciellt. Han verkar väldigt blyg. Och han läser till ingenjör. Inte nu igen, Majsan, va? Han gillar fotboll också. Och bruna bönor. Det frågar jag inte om. Du är tokig. Här har vi det. Stig på. Välkommen i det gröna. Bungalow. Fyra rum och kök. Tipptopp kök med kyl och frys. Och diskmaskin om man har lust. Liten trädgård. Här, framför huset. Swimmingpool. 3 meter djupt i ena änden. 1 meter i den andra. Barnvänlig. Heltäckande mattor. I alla rum. För en blygsam mer kostnad. Spelar du golf? Ett härligt spel. Ja. 50 000 är kontantinsatsen. Ja, vi hade faktiskt räknat med det. Vad har du handicap? 22. Det är klart att de här bungalows, de är ju eftertraktade. Ska vi ta en liten runda imorgon när vi avslutar affärerna? 64 kvadratmeter. Jag är helt både klara med att min klient blir nöjd med detta här. Bostadsytan. Vilken fantastisk utsikt. Vardagsrummet i Jacaranda. Ska jag hämta dig imorgon? Vad ska vi säga 4? Så kan vi ta en liten match. Eller något annat tillslag om man har lust. Thank you.
Och du ska snacka om dyrtid. Här står balkong med havsutsikt och kvällssol. Soundtrip. Ja, jag vill. Ja. Från fjärde våningen. Ner i poolen. Ring kliniken. Cinco, cinco. Så tillhör det också kutymen att det står en flaska champagne på rummet när man kommer ner. Soundtrip. Ja. Hajar i poolen. Delirium. Ring kliniken. Som sagt, det var sista gången jag åker med Sundtripp. Har min väska kommit? Dessvärre inte. Du, då gör vi ett nytt paket. Jag kan lite prova. Är vi faktiskt klara? Det var så kallt på rummet i natt och ändå har vi betalat bränsletillägg. Bränsletillägg? Är det här lastbarmarsidan? Mitt emellan hörra. Ja, tror du det. Honto då. Fan vad solen tar här nere, Robin. Så här. Ställ dig där så ska jag ta ett kort. Här? Sån? Ja. Säg om jag är lätt. Det är ungefär så här stort. Ja. Vänta, jag ska titta. Nej, det finns inget. Är det säkert? Hej. Den är fin. Hello there. Hello. How much? It's 500 pesetas. 500? 500. Too much. 200. No, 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 no. I give 200 at 18 norske. No, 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 500. No, no. 2. Cinco. 400 pesetas. Look, it's very funny. Okay. Not so funny. 200. 500, I say. 200 pesetas. Basta, 1, 2, 3, 200. That's the last. 200, come on. Okay. Okay. So, por favor, una noche. Fin? Jävla smålen i nära. Fin och åsna. Ja. Man hittar på för grejer, va? Sen ska det vara någon slags blommor här för att man ska få kludda lite här och där. Ja, men då fixar vi det då, vet du. Ja. Vi fixar allt. Ja. Vänster, höger, så där jag går bra. Vänster igen och så en till med höger och så tar vi bägge två så ja. Och så höger. Med råg i ryggen. Ja, ja, jävligt bra. Jävligt bra.
att kriminaliteten har ökat här nere sen Franco dog. Ja, folk har ingen respekt för polisen längre. De har fått sina demokratiska rättigheter lite för fort. Ja, bättre på Francos tid. Ja, det är likadant i Sverige. Det är en skrämmande utveckling. Ingen ja, moral. Ja, pliktarigt. Jag slår mitt fjärde. Över tummen lite till vänster bara. Jag tar en gammal boll. Slå mitt sjätte slag. Very funny. Och så har du väl lite rött här då väl? Eller? Ja, och blommor på där va? Och en blomma där. Så. Du, det är fina de där rödhåriga. Vad heter blomma i Britta? Ja. Siv? Ja. Ja. Du satt en ett stöt där, vet du. Hur då? Jag ber om ursäkt med tuffmedlande förut. Jag vet inte vad det var som flög i mig. Ja, det måste vara värmen. Det har aldrig hänt förut. Nej, jag förstår det. Det är lätt att rusa upp. Jo, beträffande kontantinsatsen. Eller, vi kan be reception och sätta in blomster på rummet deras. Blomster? Ja, jag har ett annat förslag kanske. Meloner, agurker, bananer. Nej. Men blommor. Ja. Jag har massa i Norge. Nej, Norge, du vet. Blomsterspråket är internationellt, det vet du. Har du aldrig köpt eller gett damer blomster någon gång, du? Nej. Jag föreslår att du och jag nå går ut och så plockar vi blomster till Siv och Maj-Britt. Va? Plocka blommor. Ja. Buena dias, lilla vikingen. Har paketet kommit ännu? Ja, det har kommit. Varsågod. God jul, moster. Hur såg han ut som lämnade in det paketet? Ja, han var lång. Och mörkhåret och glasögon och mustasch. Tack. Då är det grönt. Robin, det är så här va. Vi är på södra Gran Canaria va? Och havet är där va. Då måste bodegan ligga dit. Enkelt. Jag är törstig bara. Fan Robin, du har ingen karaktär alls. Ska vi gå in här eller ska vi gå in där borta? Nej, vi tar först det bästa här. Ja, visst. Mm.
Tror han är den här slicka örat typen? Va? Slicka örat? När man dansar. Men herregud, vi ska ju bara ut och äta. Ta med dig peppar. Varför då? Om han blir närgången så kan du kasta det i ansiktet på honom. Nej, Majsan. Men jag skämtar inte. Spanjor kan bli väldigt frustrerade av svenska tjejer. Här. Ta det här. Vilka fördomar du har. Har du varit ute med någon spanjor någon gång? Hur så? Ja, men du verkar ju så erfaren. Ja, kan väl hända. Jag vill bara ditt eget bästa. Jag kan ta vara på mig själv. Det vet du. Ta hand om giraffen, du. Kevin, too, please. Hallå? Hallå? Detta är doktor Levanders automatiska telefonsvarare. Solariet, flygrättskliniken, bantningen och urtshoppen är stängda över julhelgen. Välkomna i vecka 2 igen. Viktiga meddelanden kan lämnas till Hotell Ambassadör, Åre, 0947 30321. Detta är doktor Levanders automatiska telefonsvarare. Allô, allô señor, Bertola, allô. Vet du att det var 18 grader kallt i Sverige idag? Oj. Så, tack. Canaris especialitet. Ropa vieja. Gamla kläder. Vad sa du? Gamla kläder. Det är ungefär som pitipana. Fast det skulle vara lite mera kryddor. Oiga, por favor. Vänta. Me voy. No, nada. Le iba a pedir la pimienta. Är du säker att det inte gör någonting? Vadå? A mamma följa med. Vill hon inte sitta här? Nej, hon vill inte vara i väg. En målad åsna. Du, den här idén med paketet, den var idiotisk redan från början. Nu får du ta på ditt ansvar och se till att pengarna kommer tillbaks. Vadå polisen? Vad ska du säga till dem? Att 50 000 insmugglade svenska kronor tyvärr har stulits. Du är ju inte klok. Snacka med dem. Fråga lite försiktigt. De kanske vill ha hittelön. Gör något! Hej! Redan tillbaka. Hej. Hur gick det? Jo, jag fick användning för pepparn. Där ser du. Vad var det jag sa? Lilla gumman, du kommer inte att trott. Har du ätit gamla kläder någon gång? Han kommer hämta mig. Gissa vem han hade med sig. Hej. Gissa. Vem? Morsan! Så slappnar vi av ordentligt så här och går och lufsar som troll. Så här ja, så ja, fin. Lufsa på bara.
Vill du ha B-vitaminer? Ja, tack. Det är bra för levern. Det är grisfest, vet du. Ja. Ja. Ta två. Passa. Ja. Fint. Så vi C-vitaminer här. F. Hjärntabletter. Ginseng. Nej, tack. Det tandkräm. Bra. Det är bra, tack. Det är bra. Fixar du inte dam på grisfesten, vet du? Då är det slut, alltså. Tror du att de har fått våra blommor? Ja, visst. I kväll så sätter vi en stöte. Herrejävlar, minns du Benny idag? Snacka om grisfest. Var jag med där? Hade jag kul? Det måste vara underbart att vara nere i solen och värmen jämt. Ja. Vad gör du på Wiktig då? Ett par till. Nej, för fan Robban, jag har bilen på Arlanda. Fataga är en av de få ursprungliga byar som finns kvar här på Gran Canaria. Om vi skulle vilja köpa deras broderade dukar så tänk på en sak. Pruta inte. För prutning och sånt kan ni hålla på med i kaspan. Okej, tänk på. Stackars människor att leva så här. Ay, pobre gente. Llevarlos por ahí, a remolque, como borregos. Åh gud, det är hans morsa. Vems? José, spanjolens. Esa. Esa es la que me quiere robar a mi Josito. Ska du inte köpa några dukar, svärmor? Lägg av, det är slut. Men jag ska satsa på Ole istället. Jag har inga fördomar mot norrmän. Nej, nej. Bara de inte går på tur. Tror du att det är norrmannen och giraffen som har köpt blommorna? Ja, vilka annars? Ja, Gösta kanske. Nej. Vad är det med honom nu då? Han verkar så nere. Ja, jag tror att han har problem med husköpet. Aj! Hej. Hej. Får jag slå mig ner? Ja, visst, gör det. Ja, det är fan vad dyrt allting har blivit här nere. Ja, det är väl som i Sverige snart. Ja. Man måste ha mycket svenska pengar med sig här nere, om man säger. Ja, det är alltid bra att ha lite reserv. Ja, så att man kan köpa sitt dagliga bröd, om man säger. Som sagt, pengar till sitt dagliga bröd måste man ju ha. För... Det skäls ju en hel del här nere nu för tiden. Ja, jag har hört det också. Men det är ju inte alls samma sak om man hittar någonting som att stjäla. Nej, nej det är det ju inte. För hittar man någonting så kan man ju få hittelön. Tänk på det. Aj, det ska jag göra. Vad konstigt han var. Kombinationen, vet du. Sol och... Ja. Farlig grej, alltså.
den här viffen. Det måste ha gått för långt. Fan vad jag är törstig. Ja, här uppe kan du inte gärna vara. Jaja, Berra. Nu är det dags att knalla tillbaka. Nej, min själ, jag går inte en meter till. Vi lyfter. Hej, jag är i slut! Herre jävlar. De luktar, eller va? Skit i dig, vi slipper gå. Hej, hej. Snacka om grisfest. Sangrian, grabbar. Ja, vi kommer. Fantastiskt, vad skickliga det är. Ja. Kan du dansa? Nej, jag tycker det känns så fånigt att bjuda upp. Fånigt är bara att... Ska vi dansa? Hej, hej. Morsa. Du kan? Nej. Då kan du köra lite större då, vet du. Sån större bevegelse, lite. Sån. Hollywood danser jag vet nu. Fransk? Ja. Jag är lite skraj att de ska nobba också. Nobba? Ja, att tjejen inte vill dansa, så står man där, va? Så du vet. Med dig? Ja. Visst. Kom igen, va? Ta boken och bara bak på dig. Försök, kom igen. Och så. Vill du dansa med mig? Jag... Tack. Nu blev hon uppbjuden. Buenas noches, señor. Buenas noches. Un momento. Oh.
Tack, tackare, Venezia, mina vänner. Ja, varsågod, välkommen. Jag bjuder sex herrar här. Kanske ni och de andra de båda, varsågod, välkommen till dansa. Bestulen. Alla pengar borta. Stackars lilla. Och den kvinnan jag älskar, hon vill inte veta om mig. Pobrecito. Allt ska unna sig. Ni kvinnor begriper inte ditt eget bästa. Fastän du verkar vara en fin människa, kan man sitta. En vikingspecial till, tack. Är det ni som har köpt blommor åt oss? Ja, men det var Oles idé. Det var gulligt gjort av er, tycker jag. Tycker du? Men det är svårt att få dem att stå. Man måste byta vatten var fjärde timme och så ger de en huvudvärkstablett. Blommorna? Mm. Vad varmt det är. Kan vi inte gå ut och ta lite frisk luft? Jo, kan vi göra. Nu måste jag stänga. Carmencita, gör mig inte så besviken. Var går du? Hotell Flamenco. Kom nu. 50 000. Kom. Jag kör dig till hotellet. Vad härligt det är med de här varma nätterna. Ja, det har man inte bortskämt med. Snart ska man hem till slasket igen. Jag har ingen lust att åka hem. Så gruvar jag mig lite för flygresan också. Jag kan flyga, jag är inte rädd. Nu skulle Levande se oss. Majsan, ta med dig giraffen så går vi på Tonga Tonga. Hänger du med bara? Mm. This is your captain speaking.
bruna bönor. I hate bruna bönor. God jul! Tack. Berra! Berra! Kan inte du hjälpa mig att bära hem Berra? Vad är det för snack? Bära hem Berra? Carmencita gör mig inte så besviken. Jag tänker skaffa mig ett jobb här i butiken. Oh. 113. Förlåt, men det är förbjudet att ta damerna upp till rummet. Men 500 besättas. Kanske kommer vi överens. Jag skulle vilja hjälpa dig uppe, 500 pesetas. Det är ju min fru. Det tror jag inte. Han är inte riktigt klok. En cigarett, älskling? Nej, tack. Jag röker inte. Alltså, din fru. Måtte djävulen ta alla fruntimmer! Carmencita, ¿qué horas son estas? ¿Se puede saber dónde has estado metida toda la noche? Mamá ha ido a acompañar a un cliente a su hotel. ¿Toda la noche? ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! Me vais a matar a disgustos. Hacerle una cosa así a tu madre, tú, mi niña. Pero mamá, que ya tengo 28 años. ¡Ay, Dios mío! Hoy mismo a confesarte. Tú estás loca. Podías tomar ejemplo de tu hermano, que es tan formal. Que ha venido desde Suecia solo por ver a su madre. En cambio, tú... ¿Y ahora tendrás que casarte con él? ¿Casarme con él? Pero tú no estás bien de la cabeza. ¡Qué vergüenza! ¡Ay, cuando se entere tu padre! Voy a despertarle ahora mismo para que vaya a hablar con ese hombre. Pero mamá... ¡Ni mamá ni narices! Låt dörren. Städerska. Hammarby? Si. Hammarby. Ja. Hammarby. Vad fint. Moment, momento. Hammarby. På. Så. Hammarby. Hammarby. Momento, momento. Så. Hitler, Hammarby. Muchas gracias, Hammarby. Mon, gutten min. Mon, mon. Feliz Navidad. Vad sa du? Det är spanska och betyder god jul. Ja visst, ja. Det är julafton idag. Och vackert väder. Ja, det är solen där idag, eller? Och det är en liten utflykt. Jag hade tänkt att gå på julfesten. Åh, gud, så lyst. Åh. Kan jag få bli med? Ja, det är klart. Men du måste ha julmat med dig. Mm. Och så en julklapp för 100 pesetas.
Då tar jag med sill och Stig Helmer. Mm. Norsk humor. Kom min lilla bulle. Så vi köpte färg då, så målade vi den här plaståsen som Dala häst och la ner i paketet och lämna in på vikingbarnen. Vilken historia. Men om tanten har fått sin julmat, då kan väl du ta med den där maten till festen. Vilken fest? Santrip har julfest idag. Måste man gå på det? Klart du ska ställa upp. Och det är så typiskt svensk. Ja, men det är väl typiskt svensk att ha julfest mitt bland palmerna och polerna. Kan väl komma, för min skull. Jag köpte en julklapp åt dig. Var det? Ja, skål och god jul på er. Skål! Du, du tar locket här. Objektivlocket. Du måste ta av det, vet du. Det är det här objektivet som tar. Nej, nej, nej. Det tar jag. Jag har sån kamera hemma. Det här ser ut sån. Du filmar länge sån, eller? Hela veckan. Usch. Det var synd. Det blir inte någon film då, vet du. Blir det ingen film? Nej. Limpios. Ut! Ut! Ja, jag tror det börjar bli dags för julklappsutdelningen. Ja! Här är till dig. God jul. Och det här är till dig. Tack. Ja, men var någonstans? Här! Ja, det ligger på baksidan av hotellet. Och vi som har letat in och vill ha jävla nu i Västra Golf. Akkurat sådana jag önskar mig. Tack! Du, jag undrar vad Gösta är. Hur är det? Jo, du... jag var tvungen att sälja tomten i morse. De ska på... Señor, usted ha deshonrado a la familia Rodríguez. Pero mamá, si no es este, si es ese. Oh, tan viejo. Ay, Carmencita, tú me vas a llevar a la tumba. Pero mujer, tan viejo no es. Oye... Hoppsa. Da, estoy ya. Gösta ska inte med på julfesten. Ut! Ut! Ja, va? Ut! Vad är det här, hombre, sueña? Los suecos están chiflados.
Jag prövar. Din hund? Vi kan skicka hem dig på lördagen. Nej, man måste nog säga till middag. Liga lilla den paket. Ja, just det. Doktorn undrar om du kan göra honom en tjänst. Det är nämligen så att han har en brorson i Stockholm och... Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Jag kan flyga. Posten. Jag är inte rädd. Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Shit.